Som om du är sugen på att följa med till din uppnästa jävla syrra. Och du vill verkligen förstöra Jannes bröllop. Nej. Inför min släkt så är vi världens lyckligaste familj. Det kommer de tro när de ser oss. Hallå! Det här är min Gabriel. Hallå. Hej, hej. Ja, nej, allt det här det kommer bli... Perfekt. Jag vill också hylla Jenny nu med en sång. Kärleken kommer, kärleken går. Din lycka är min. Du är bara äckelärlig när det passar dig. Som när jag ligger och föder vårt gemensamma barn. Ja, ingen hade informerat mig om att ni... Att ni... Tack! Bajsar på er. Pappa har ätit taggtråd till frukost. Det är därför han pratar så himla konstigt. Varför gjorde du det? För att mamma lagar till den åt mig, därför. Kan du lyssna eller? Kommer du att berika mitt liv? Ja, men vad vill du jag ska säga då? Jag vill att du ska säga att det gör ont. Jag är ganska snygg, jag är lite rolig, jag är bra i sängen, jag är bra på mitt jobb. Det är min bild av det i alla fall. Jag ska skiljas nu! Men Jenny, man kan inte skiljas på ett bröllop! Det är för helvete! Kör igen! Klassiker. Otrohet leder inte per automatik till skilsmässa, min unga dam. Det är värre med golf, tror jag.